Idrottsforum är en mötesplats där föreningsledare och lokalpolitiker får mötas och diskutera vilka frågor som är angelägna på just den här kommunen, och i det här fallet av Växjö. Idrottsforum som vi har än så länge på tre platser, det är Kalmar, Jönköping, Växjö. Det är otroligt viktiga mötesplatser. Det är ideella ledare får träffa kommunföreträdare från nämnder, förhoppningsvis kommunledning och olika nivåer. Och där man pratar om den lokala idrotten, anläggningsfrågor, trygghetsfrågor, barn- och ungdomsfrågor, alla frågor som har med vår idrott att göra. Det är en otroligt viktig mötesplats, och vi hoppas att vi ska kunna utveckla och ha det här på fler ställen i fler kommuner i vårt distrikt. Politikerna har vittnat om, och man har pratat om både med dem på plats men även efteråt, att det här var lite av en ögonöppnare för dem, och det var så många föreningsledare som samlades på samma plats och man fick ut mycket information på kort tid. Annars kanske man behöver boka upp individuella samtal med respektive förening. Och det här var ett tidseffektivt sätt och kraftfullt sätt att faktiskt få ut idrottens lokala utmaningar här i Växjö. Jag heter Jessica Rolin och jag är fritidschef i Växjö kommun. Jag fick äran att vara med förra året där vi hade en jättegivande kväll och fick med oss många kloka tankar från föreningarna. Både hur de kan samverka och utveckla, men också vad vi som kommun skulle kunna göra bättre och sådär. Det är ett väldigt givande forum där vi kan lyssna in föreningarna på ett väldigt konstruktivt sätt. Det är kul när vi kan mötas och tätt tillsammans. Så det är kul när olika föreningar möts, för ibland så hittar man synergier och där man hittar samverkan där man faktiskt inte har tänkt på. Så det är roligt. En jättetrevlig kväll och också väldigt lärorik för mig. Sen är det ju fantastiskt att se så många föreningar som är aktiva i Växjö kommun. Och att ha den här typen av dialog, det hjälper ju oss som beslutsfattare att fatta lite smartare beslut. Och att få träffa så här face to face och ha en dialog på riktigt och inte när det sitter 50 och tittar på en som pratar, gör ju att det blir mycket enklare att förstå varandra och också ha bättre dialoger framöver.